Holtet får inte ut pucken. Niklas Tolp tappar den. Och så kommer utvisningen. Och Per Ledin får sig en vänsterkrok av Blindenbacher. Man får se om den här sista vänstern resulterar i en extra tvåa. Två plus två. Först. Där kommer hakningen och här kommer. Får inte gå på en sån där lätt provokation, va? Nej, det får man inte. Men han åkte själv på en ganska ful crosschecking innan han...